Matchfixning är ju något som är ett problem runt om i många idrotter. Att försöka manipulera och på förhand påverka händelser eller slutresultat i en match. Manipulation av idrottstävlingar och matchfixning, det är ju ett av de absolut största hoten mot tävlingsidrottens framtid som vi ser inom idrotten i Sverige. Matchfixning är ett hot både mot idrotten och spelbolagen. Så därför arbetar vi på Svenska Spel med förebyggande insatser och även löpande övervakning av våra spel. Det är ett väldigt mångfacetterat problem med matchfixing. Det ser oftast inte ut på ett och samma sätt från tillfälle till tillfälle. Vi jobbar med utbildning och information för att motverka spelberoende och matchfixning. Och det här gör vi ju i samarbete med idrotten. Dels Riksidrottsförbundet men också de enskilda förbunden som Handbollförbundet. Riksidrottsförbundet tog tillsammans med Svenska Spel och Svenska Handbollsförbundet och Handbollsligan i höstas ett initiativ till att göra en särskilt riktad insats med att få ut information om matchfixing till handbollsklubbarna i handbollsligan. Inför den här säsongen har alla spelare och ledare i SHE och handbollsligan genomgått Svenska Spels webbutbildning. Vi har gjort en del insatser, bland annat så fick ju alla lagen i handbollsligan en information i höstas. Det var en bra start och nu hoppas vi då att vi kan sprida det här vidare till alla lag i USM. Vi känner från ligans håll att det är oerhört viktigt att samtliga spelare och ledare känner till problematiken kring matchfixning och är förberedda på det som eventuellt kan hända. Vi tänker att alla inom handbollen verkligen ska göra allt för att motverka det här med matchfixning, och därför är det otroligt viktigt då att vi startar nu också med att nå ungdomarna tidigt. Som vi ser det är väldigt viktigt att fokus inte bara läggs på de som är elitaktiva nu idag, utan att vi även får kontakt och sprider den här informationen om problemet till de yngre spelarna som kommer vara, förhoppningsvis vara elitspelare om några år. Jag tycker det var bra att man fick veta lite grann hur man ska agera om man blir utsatt för det här, vart man kan vända sig. Viktig information för oss som kanske kommer komma i kontakt med sånt här i framtiden. Jag tycker att det var bra att man fick veta att det händer i så låga divisioner också. Alltså inte bara att det är stjärnspelarna som råkar ut för det, utan att alla kan drabbas i stort sett. Som stor sponsor till idrotten så kommer vi aldrig ge upp kampen mot matchfixning. Och det känns ju jättekul att vi tillsammans tar ett krafttag. Ju tidigare man är medveten om problematiken kring matchfixning, desto bättre kan man motverka och förbereda sig för det också. Och därmed minimera risken att handbollen drabbas av det.